kanske man inte mycket tittar på det där utan man tittar på vägen. Ja, men alltså de som ägde det och så flest det. Nej, men så är det som det är samma här, exakt samma. Från gatan i år liksom. Molto maneggevole e l'unica cosa sì bisogna sì sì bisogna stare attenti perché quando comincia a cambiare 7000-8000 sì si fanno male le cuffie eh sì l'entra c'è un po' una cuffia vivo se passiamo la prima poi 5500 comincia ad assettarsi fai cambi in terza. Den är skitig tycker jag häftigast. Vi är just nu i... Kolla hur skitig den är. Thank you.
jävligt fet. Det finns bara inte mycket som är sexigare i den här världen. Jag är så jävla elak. Det här är... Det är ju ångestladdat att komma hit. Ja, man får ju panik. Det finns inte ångestladdat, man är såhär, fuck. Nej, men man kan ju fan bara annat över hysterien och... Yeah.